Varför tycker du att det är så viktigt med just avtal? Det är grundbulten egentligen i en överenskommelse. Du och jag kan ju komma överens om en viss rättshandling, om att den ska ske på ett visst sätt till ett visst pris. Men den dagen vi blir osams så måste vi kunna gå tillbaka till den här handlingen och titta, vad var det vi kom överens om egentligen? Vilka detaljer, leveranstid, vad händer om du är missnöjd med det jag levererar? De här sakerna, det är ingenting som trillar fram av sig själva. Visserligen så finns det ju lagar som reglerar väldigt många affärsområden i dagsläget, men de reglerar inte allting på detaljnivå, och därför är det jätteviktigt att komplettera med avtal. Och vad tycker du man ska göra om man får problem? I första hand så ska man försöka vara väldigt ändamålsenlig och lösa problemet med den man har problem med. En hög kommunikationsutväxling, vara rak och tydlig, ta tag i problemet och inte skjuta på det. Det är väldigt, väldigt viktigt. Desto längre tid det tar från att problemet har uppstått, desto svårare blir det att faktiskt lösa det. Skulle det inte funka så bör man ta hjälp av en jurist som kan ge konsultation och vägledning. Det kanske räcker för att man på egen hand kan lösa problemet med den som det har uppstått med. Skulle det inte funka så bör man anlita juristen som ett ombud, som företräder ens rättssak. Ibland så är det faktiskt personligheterna som krockar och inte det faktiska problemet. Och då är det bättre med en utomstående som inte har något personligt med den andra personen. Som ombud när jag är jurist i tvister så försöker jag liksom analysera rättsläget och försöker faktiskt att också analysera personen och se om det här är någonting personligt eller är det något materiellt. Alltså, kan man lösa det här på ett snyggt sätt? Funkar inte det, då är ju sista utvägen domstol. Men det finns även en chans där att göra en överenskommelse. Det kan vara så att parterna anser att vi går inte vidare med det här, vi hittar en uppgörelse ändå. Och då kan man fastställa det med hjälp av domstolen genom dom. Så att det är också ett väldigt effektivt medel. Och det är vad man definierar som förlikning idag. Många går ju inte vidare till huvudförhandling och som sen leder till en dom, alltså man lämnar det i rättens händer. Utan väldigt många personer kommer faktiskt överens men väljer att göra det tillsammans med domstolen som fastställer överenskommelsen.